Det heliga evangeliet enligt Matteus. Vid den tiden gick fariséerna bort och kom överens om att försöka få fast Jesus för något han sade. De lät sina lärjungar och några av Herodes anhängare söka upp honom och säga: Mästare, vi vet att du är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Du faller inte undan för någon och ser inte till personen. Säg oss vad du anser. Är det rätt eller inte rätt att betala skatt till kejsaren? Jesus märkte deras onda avsikt och sade: Hycklare, varför vill ni sätta mig på prov? Visa mig ett mynt som man betalar skatt med. Det räckte honom en denar och han frågade: Vems namn och bild är det här? Kejsarens, svarade de. Då sade han till dem: Ge då kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud. De försökte snärja Jesus. Frågan var inte ärligt menad. De ville sätta dit honom. Och de tar till en laddad politisk fråga. Och då gäller det att hålla huvudet kallt och hjärtat varmt. Ska vi betala skatt till kejsaren eller inte? Att betala skatt till kejsaren är att erkänna den hedniska romerska ockupationsmakten. Att ge rådet att inte betala är att mana till uppror. Jesus ber dem att ta fram ett mynt. Ett mynt att betala skatt med. De räcker fram en denar. Och Jesus frågar: Vems bild och namn är det här? På myntet återfinns kejsarens bild och inskriptionen: Tiberius Kaisar, Divi Augusti, Filius Pontifex Maximus. Tiberius, kejsare, Guds och Augustus son, överste präst. De adopterade kejsarsönerna hade ofta titeln Guds son. Vi förstår alla hur laddad den här frågan är. Ge Gud det som tillhör Gud, svarar Jesus. Och det handlar ju först och främst om dig och mig. Vems avbild är vi? Som människor bär vi Guds outplånliga avbild djupt präglade i oss. Den visar på vår kallelse och vår inriktning som människor. Vi är skapade av Gud och till Gud. Gud är vårt livs ursprung och mål. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och med hela din själ och med hela ditt förstånd. Detta är det största
och första budet. Men vad menar Jesus med att ge kejsaren det kejsaren tillhör? Att ge till ockupationsmakten. Den makt som senare kommer att döda honom och förfölja den unga kyrkan. Hur ska vi kristna förhålla oss till lagar och myndigheter? Om vi fortsätter med kärleksbudet. Det andra ledet är ett bud som liknar det första. Du ska älska din nästa som dig själv. Vi människor är skapade till gemenskap, till möte och ömsesidighet med andra människor. Så återspeglar vi den trefaldige guden som skapat oss och skänkt oss livet. Men kärleken till nästan, främjandet av det allmänna goda, kräver en myndighet i samhället. Någon som är ansvarig, som styr. Alternativet vore kaos, allas krig mot alla, den starkares överlevnad och den svagares undergång. Aposteln Paulus skriver i sitt brev till romarna att överheten står i Guds tjänst. Det är därför vi betalar skatt, skriver han där. Och vi ska följa de lagar som finns. Och vi uppmanas i ett annat paulinskt brev till bön för kungar och alla som har makt. Guds lag är inskriven i människornas hjärtan och våra samveten har en naturlig känslighet för vad som är rätt och fel. Och det förnuft som Gud har gett oss strävar efter det goda och rätta. Därför kan vi tillsammans söka sträva efter att bygga ett gott samhälle tillsammans med andra människor på vår jord. Som kristna följer vi därför landets lagar och ber för och respekterar våra ledare. Vi tar ansvar för det samhälle vi lever i. Raljerande med våra ledare eller att odla politikerförakt, det är inte något som har sin grund i katolsk tro. Men givetvis, vi som lever i ett demokratiskt statsskick ska bilda oss en politisk uppfattning. Det är en del av vårt ansvar att vara, också att vara kritiska och att engagera oss i samhället. För just som kristna har vi ett särskilt ansvar för vårt samhälle. Men det sträcker sig längre än till att bara vara en laglydig medborgare. Gud kräver mer av oss. I brevet till Diognetos, en anonym kristen skrift från omkring år 200, står det att läsa. De kristna bor i både grekiska och utländska städer, allt efter som var och en fått på sin lott. Och det följer landets seder i dräkt, föda och övriga levnadssätt. Men samtidigt visar det en förunderlig och erkänt ovanlig hållning i sin vandel. Det finns till i köttet, men lever inte efter köttet. Det vistas på jorden, men deras hemland är himlen. De lyder de stiftade lagarna, men överträffar dem med sitt eget liv. De älskar alla, men förföljs av alla. När Jesus svarade fariseerna att ge Gud det som tillhör Gud
avvisar han det förgudligande som av härskaren som myntet ger uttryck för. Att makten förgudligades utmärker ett totalitärt samhälle. Så var det också med romarriket. Och de första kristna vägrade att ge kejsaren ära som vore han en gud. De valde hellre martyrdöden än att ta del i offer som vördade den gudomlige kejsaren. Jesus Kristus är Herre i absolut mening, inte kejsaren. Detta visar tydligt att det finns en gräns i vår lydnad för överheten. Och det behöver inte bara vara gentemot en person som härskar. Det kan också finnas en utbredd uppfattning som så att säga härskar. Något som inte får kritiseras och som det är mycket svårt att inbjuda till reflektion kring, eftersom uppslutningen kring den är så oreflekterat, kompakt. Här kallas vi kristna till att vara profeter. Här kallas vi till att tolka tidens tecken. Vi måste lyda Gud mer än människor, sade apostlarna när myndigheterna försökte stoppa deras förkunnelse om Jesus. Att blint följa landets lagar placerar oss på samma bänk som de dömda i Nürnbergrättegångarna, som bröt mot all förnuftig och gudomlig lag med hänvisning till lydnad mot den nazistiska statens lagar. Makten och lagarna ska stå i Guds tjänst. Men det som strider mot Guds lag, uppenbarad i naturen, vårt förnuft och Guds ord, kan vi kristna inte följa eller kompromissa med. Lagar som kränker människans värdighet, som föraktar det svaga. Mot sådana ska vi reagera. Och den kristna hållningen kan inte pressas in i den trånga höger- och vänsterskalan som vi ofta orienterar oss i politiska sammanhang. Evangeliets budskap är djupare och når vidare. Den politiska indelningen är begränsad. I vårt land finns lagar som tillåter avlivandet av oskyldiga, ofödda barn. En verksamhet som finansieras med skattemedel. Det kan vi inte acceptera. Vi har en äktenskapslagstiftning som fjärmar praxis från den ordning som Gud avsett med förbundet mellan man och kvinna. Det förekommer orättfärdiga domslut när människor med skyddsbehov inte tillåts få en fristad i vårt land. Så högt älskade Gud världen att han gav den sin enda son. Vi kristna är kallade att älska denna värld och att bygga ett gott samhälle tillsammans med alla andra människor. En kärlekens kultur. Men det slutgiltigt goda samhället kan inte vi människor som är smittade av synd och själviskhet bygga. Det är ju det himmelska Jerusalem som kommer ned från himlen som en gåva från Gud. En stad prydd till Kristi brud. Men just utifrån vårt hopp om Guds seger, att det goda redan har övervunnit ondskan i Jesu död och uppståndelse, får vi kraft att söka det goda och rättfärdiga
redan nu på vår jord för alla människor. I himlen kommer alla frukter av vår natur och våra strävanden att vara avtvådda all orenhet. Det kommer att vara strålande och förklarade. Då, när Kristus överlämnar det eviga universella riket till sin fader och Gud, till sin fader, då ska Gud vara allt i alla, i det eviga livet. Då ger vi Gud, och Gud ensam, det som tillhör honom.